Så har vi den fjärde söndagen i påsk. Och dagens tema heter Vägen till livet. Välkomna i missionshuset till en ekumenisk gudstjänst. Vi välkomnar prästen Ingmar Elf, kyrkomusikern Ingela Johansson, Jan Persson som spelar in det hela, Alla Källström som tänder ljus, Monica Dalevi och Marianne McKell som jag är. Vi läser texter. Och så välkomnar vi den helige Guds ande som ska leda oss genom gudstjänsten. Att Gud tjänar oss och vi tjänar Gud. Och det är gemenskap. Jag har en hälsningsord. Ett hälsningsord. Det lyder så här. Nu är Guds tid. Här i sitt hus sluter han in oss i värme och ljus. Nu är Guds tid. Nu ska hans ord leda oss rätt och hjälpa oss tro. Nu är Guds tid. Nu vill vi be och ta emot vad Gud har att ge. Välkomna var och en som tittar här. Vi ska sjunga psalmen nummer 153. Livet vann, dess namn är Jesus. Thank you.
Jag ska läsa dagens bön. Gud vår Fader, du som ger oss den glädje som ingen annan kan ta ifrån oss och är källan till vår lovsång. För oss på dina vägar till det mål som du har lovat oss och lär oss att älska varandra genom Jesus Kristus. Amen. Vi ska nu sjunga psalm nummer 303. Det finns en väg till himmelen. Jag ska läsa texten ur den gamla testamentet. Det kommer från Jesaja-boken, ur kapitel 54. Och då har jag verserna 7-10 som jag läser. Det handlar om Sions upprättelse. Jesaja skriver så här. Vad Gud säger. Ett kort ögonblick övergav jag dig, men i stor kärlek tar jag dig åter. Jag dolde mitt ansikte för dig i häftig vrede ett ögonblick, men evigt trofast visar jag dig nu min kärlek, säger din befriare Herren. Det är som på Noas tid, då jag svor att Noas flod aldrig mer skulle tränka jorden. Så svär jag nu att inte mer vredigas och inte mer rasa mot dig. Om en bergen rubbas och höjderna vacklar, skall min trohet mot dig inte rubbas. Och mitt fredsförbund inte vackla, säger han som älskar dig, Herren. Jag ska läsa episteltexten och det är ifrån Hebreerbrevet, det 13 kapitlet, verserna 12-16. Jesus led utanför stadsporten för att med sitt blod rena folket. Låt oss då gå upp till honom utanför lägret och dela hans smälek. Ty här på jorden har vi ingen stad som består, men vi söker den stad som skall komma. Så vill vi genom honom ständigt frambära lovsång som ett offer till Gud.
en frukt från läppar som prisar hans namn. Men glöm inte att göra gott och att dela med er. Sådana offer behagar Gud. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Upplyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium som är hämtat från Johannes evangeliets 16 kapitel, 16 till 22 versen. Jesus sa: En kort tid och ni ser mig inte längre. Ännu en kort tid och ni ska se mig igen. Då sa de några av lärjungarna till varandra: Vad menar han när han säger en kort tid och ni ser mig inte längre? Ännu en kort tid och ni ska se mig igen. Och när han säger jag går till fadern. De sade, vad menar han med en kort tid? Vi förstår inte vad han säger. Jesus märkte att de ville fråga honom och sa det till dem. Ni undrar varför jag sa det en kort tid och ni ser mig inte längre. Ännu en kort tid och ni ska se mig igen. Sannoliken, jag säger er, ni kommer att gråta och klaga. Men världen skall glädja sig. Ni kommer att sörja, men er sorg skall vändas i glädje. När en kvinna ska föda har hon det svårt, för hennes stund har kommit. Men när hon har fött sitt barn minns hon inte längre sina plågor i glädjen över att en människa har fötts till världen. Nu har också ni det svårt. Men jag ska se er igen. Och då ska ni glädjas. Och ingen ska ta er glädje ifrån er. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus.
Det senaste året har för de flesta i hög grad präglats av coronapandemin. Många har fått avstå från att träffa nära och kära. Krama om barn och barnbarn. Resa. Träffa vänner. Fira högtidsdagar. Gå till kyrkan. Arbeta. Gå på fotbollsmatcher. Konserter. Och mycket annat. Vi har blivit påminda om livets skörhet. Vår egen och andras sårbarhet. Om sjukdom och död. Om rädsla och oro. Att skiljas är att dö lite grann. Löd texten i en gammal slager. Och visst är det svårt med avsked. Särskilt om man inte vet när man ska få ses igen. Eller om man ska få ses igen. Min morfar fick se 6 av sina barn emigrera till Nordamerika. 3 av dem fick han aldrig återse här i livet. Jesus talar till sina lärjungar om att han ska lämna dem och att de ska få gå igenom mycket lidande och stora svårigheter. Men han lovar att han ska komma tillbaka och att de som håller ut i sin väntan ska vinna livet. Det som är bättre än något annat. Ge inte upp. Det kommer en bättre dag. Den uppmaningen känns på något vis oerhört aktuell idag. I måndags så köade jag själv för min första vaccinspruta covid-19 vid Skaraborgsvägen. Och det kändes bra att få den. Som ett löfte om att denna besvärliga tid med restriktioner av många slag snart ska vara över. Någon överhörde ett samtal på en buss. Vad vill du egentligen med ditt liv? Det måste du börja tänka på nu. Tiden går och du blir inte yngre. Du behöver faktiskt bestämma dig för vad du vill. Svaret blev: men det är ju inte så lätt. Jag vet ju inte riktigt vad jag vill. Ja, må bra förstås och vara lycklig. Och så svarar nog många. Vet du vad du vill? Dagens texter handlar om vägen till livet. Vägen till livet går genom den trånga porten. Den kallas förlossningskanalen när vi föds. Den kallas att följa sitt samvete och säga nej till det som för oss bort från livet, även om andra säger ja. Det verkar som om den trånga porten liksom är utplacerad på många platser ut med livets väg. På de platser där vi måste göra viktiga val. Den trånga porten kan också bestå i en uppmaning. Att erkänna ett fel. Säga förlåt. Försonas. Klimatförändringarna kallar oss att lägga om vår livsstil. Att bli klimatsmart. Att avstå för jordens skull. För livet. Vägen till livet går genom döden. Det som är rätt är inte alltid lätt. En gammal kvinna berättade att hon tidigt i sitt liv
drabbades av en kallelse att bli missionär. Och hon påbörjade sin lärarutbildning och hon träffade en trevlig man. Allt verkade så bra. Men det fanns ett problem. Den tilltänkte mannen ville inte bli missionär. Han skulle ta över föräldragården och han uppmanade kvinnan att avbryta sin utbildning för att de skulle kunna gifta sig och driva gården tillsammans. Men kvinnan sa nej. Hon bröt upp från förhållandet under tårar. Hennes väg var en annan. Vad hade hänt om hon inte lyssnat till Guds röst? Till sin innersta längtan? Ni kommer gråta och klaga. Nu har ni det svårt. Att välja vägen till livet. Till det som är rätt. Till det som är sant. Att följa Jesus kan kosta på. Jesus skönmålar inte. Och livet är ofta inte så lätt. Och något annat har vi inte blivit lovade. Och för en del blir det riktigt bedrövligt. Och det är nödvändigt att vi hjälper varandra. Att erbjuda och ta emot hjälp. Ensam är inte stark. Lärjungarna var nog rätt förvirrade om vad Jesus menade. Även om man försökte förklara det lite mer. Och det är kanske vi också. Att följa Jesus kan kosta på. Och kanske upplevas som både svårt, tråkigt. Och onödigt. Men det är värt det. För det är den enda vägen. Och vi går den inte ensamma. Och vi har fått löftet om att det finns ett härligt liv som väntar oss i frihet, glädje, gemenskap med varandra. Och han som lovat att vara med oss alla dagar till livets slut. Han som är vägen, sanningen och livet. Amen. Nu får vi stå upp och bekänna vår kristna tro som finns i den apostoliska trosbekännelsen längst bak i pärmen i våra psalmböcker. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen i dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi ska be. Gud, hos dig är livets källa. I ditt ljus ser vi ljus. Därför ber vi om kraft för de små och svaga, för de stressade och slitna, för de ensamma och sjuka, för de förtryckta och rättslösa. Ge dem kraft, Herre. Vi ber om kärlek för dem som arbetar bland barn och gamla, bland sjuka och handikappade, bland fångar och flyktingar. Ge dem kärlek, Herre.
Vi ber om fred för de länder som härjas av krig och ofred, för de nationer som plågas av etniska oroligheter och inre konflikter. Ge den fred, Herre. Vi ber om vishet för dem som regerar folk och länder, för dem som forskar och undervisar, för dem som arbetar med jordens försörjning. Ge dem vishet, Herre. Vi ber om uthållighet för oss som så ofta tröttnar på att bedja och verka för vår nästa. Ge oss uthållighet, Herre. Hos dig är livets källa. I ditt ljus ser vi ljus. Amen. Vi tänder ljus, ber och tackar för det som genom döden har lämnat oss. Följande medlemmar av våra församlingar här i Kristinehamn som har avlidit, nämligen Britta Maria Kristina Engström som avled den 24 mars i en ålder av 87 år, 8 månader och 23 dagar. Och Allan Helge Gunnar Helgeson som avled den 27 mars i en ålder av 82 år, 4 månader och 26 dagar. Och slutligen Anna Karin Elisabeth Andreasson som avled den 27 mars i en ålder av 60 år, 9 månader och 24 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst och låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Låt oss be Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Och så avslutar vi med att tillsammans sjunga psalmen 298. Gud, ditt folk är vandringsfolket.